just nu. Innan jag skulle spela in. Det kanske gått en halvtimme. Men alltså det har varit action här. Jag bara hörde alltså smällar. Efter smällar. Ingen skrik eller så utan bara. Och typ smällar mot min ytterdörr. Och väggen gör ett bang som att någon kastar någon. Alltså om jag typ. Om man slänger en människa mot väggen typ alltså så. Så alltså jag skulle gå direkt men alltså. Mina man är van vid kaos. Så man bara, ja. Men sen bara väntar jag vid ditt. Jag älskar action. Så jag går till dörren och så ser jag kläder utslängda i porten. Och dörren öppen och det kommer en kvinna. Någon hade sprungit ner. Alltså jag missar fan actionet men hon kommer upp och plockar upp kläderna och bara smäller igen dörren. Jag bara, så hör jag grejer där nere. Så, såklart. Så släcker jag ner lägenheten, springer till fönstret som har utsikt vid porten, fixar persiennerna och håller utkik. Neighborhood watch. Nothing on me. I'm the neighborhood watch. Jag ser någonting i snön utanför porten. Alltså jag har inte sett dem där förut, för jag gick vid 2-tiden på natten ut och slängde soporna. Soporna kastade sig utanför lägenheterna. Inget konstigt vid snön utanför porten. Men nu, alltså det var djupa fotspår som att någon har glidit, som någon har släpat någon. Jag skulle kanske tagit en bild för det är fortfarande kvar. Alltså i snön, ni vet hälen, man trycker i snön så blir det märke, men den har glidit ifrån. Alltså jag ser grova spår och jag bara okej. Alltså herregud, jag höll på att sätta min egna luft i halsen, gud jag höll på att dö. Jag mutade micken och... Men han går ut igen.
alltså det är affärer som håller på att hända. Jag tror att det är typ knark de håller på att sälja. I alla fall, jag kan inte se längre bort, men han går fram och tillbaka. Sista gången så kommer han upp i porten. Han går in och så låser han dörren och jag bara, alltså jag måste spela in min ASMR-video. Jag får inte betalt för att vara ny Broodwatch, okej? Men i alla fall, det jag skulle säga var att han var nere i porten och väntade på en signal. Jag behöver inte berätta, men om ni förstår så förstår ni. Så han var nere i porten, jag hörde trappsteg, jag hörde telefonsamtal. Och när han fick typ en signal så stack han ut och... Ja, vi vet ju ingenting, men... Alltså, det har varit action. Jag undrar dock... Det enda som jag är lite så här fundersam över är de där smällarna jag missar och så var det kläder utslängda och så. Jag bara... Först tänkte jag så här, alltså är det någon som blir utslängd och så? Jag kan säga... Ja, nej, jag ska inte säga utan... Ja, lite skvaller av vad som hänt i min bord. Men... Ja. I alla fall... Just den där mannen längre bort som har liksom utkik åt det var så kul för att min katt var med mig också, så när hon sitter på fönsterräcket bara känner hon bara tittar på allting, min älskling, hon ligger här och så börjar hon skrika på i alla fall. Den story vad som händer just nu. Men ja. Så det är jättebra att jag flyttat hit. Mina föräldrar kommer imorgon med alla grejer och så. Alltså det är de som flyttar hit för. Alltså jag är också skriven här, men alltså jag flyttar ju fan om en månad. Jag kan säga att jag har varit ett stressvrak
varje dag. Alltså blir superaktiv. Jag har laddat upp ganska så bra på TikTok. Det är Milo Miriam STHL, alltså Stockholm förkortning. Så följ med gärna där och så. Sen har ju jag mina andra YouTube-kanaler och så, men ja, allt är bara kaos, huller om buller. Så just det. Jag har börjat kolla på en tv-serie. Jag ska inte säga ny, men den är från typ 2001. Men jag såg den på Netflix. Det är en HBO-serie som heter Six Feet Under. Jag är på typ tredje avsnittet. Och den är ganska bra. Alltså jag älskar det här tidiga 2000-tals stilen när det gäller filmer och tv-serier. Alltså min favorit tv-serie of all time, alltså nummer ett, är Sopranos. Och den gjordes ju typ 99 fram till in på 2000-talet. Men den här Six Feet Under, alltså det är inte som Sopranos, men det är ju samma tid. Tidsandan, stilen på filmande och lite karaktärer och så. Alltså det är den stilen och det gillar jag. Så, alltså hittills är den bra. Jag gillar liksom inte att kolla på reality-serier och sånt nytt som trender som alla kollar på. Jag är en sån här gammal själ. Jag kollar på gamla filmer och serier och sånt. Sånt.
nästa dag. Alltså det blir skitgott med vaniljglassen. Alltså det smakar inte som sylt. Det är liksom som, det blir ett sorbet typ. Och som med vaniljglassen på. Alltså. Så gott, så gott, så gott, så gott, så gott. Men i alla fall imorgon kommer möblerna och allting. Och, ja. Jag åker till Italien. Ni bara, så vad fan är det för fel på henne? Jag åker till Italien på måndag morgon den 18. 18 december. Det är så här typ jobb. Alltså jag har inte råd med det egentligen. Jag sa det till dem, så vi betalar dig. Så boka, så får du tillbaka pengarna. Så jag bara, okej. Ja, alltså. Vi får se hur det går. Jag vet inte hur det kommer gå. Så. Jag kommer hålla er uppdaterade. Så. Alltså jag är ingen. Jag är en person som, om jag ska få bestämma, kommer jag bara vara i mitt rum och ruttna. Men jag tvingar mig att göra saker. Jag tvingar mig att, alltså jag bara kastar mig ut i livet. För även fast jag inte typ vill, alltså jag är typ socialfobi. Alltså ångest, social, någonting. Men jag gör det fan ändå, för att jag, det måste bli någonting av mig. Jag har liksom inte hittat rätt, så. Ja, vi ska se hur det här går. Jag behöver komma bort här lite dock. Alltså det här mörkret har fuckat upp mig. Alltså jag skojar inte idag. Jag vaknade, jag gick och la mig typ 5-6. Nu är fan klockan 5 på morgonen. Nästan kvart över 5. Så jag lägger mig på den här tiden. Men nu måste jag ju vakna upp för flyttlasset. Jag vet inte när de kommer, men alltså idag jag vaknar vid 1. Sen bara ligger jag i sängen helt död. Går upp typ vid 4. Ibland har jag gått upp vid 6 på.